Hej, Andreas Lundstedt här och jag är så glad att äntligen kunna få berätta om ett nya projekt som du kan komma och titta på. En hyllning till en av pophistoriens största artister, George Michael. Den 11 och 12 december spelar jag på Slakthuset i Malmö. Andreas Lundstedt, Freedom, The Music of George Michael. Det blir middag och det blir underhållning där jag kommer bjuda på en massa oförglömliga låtar av George Michael. Det här är en dröm för mig och det ska bli så galet roligt. Så vi kör, helt coronasäkert såklart. En hel kväll tillsammans. Gå in på andreasfreedom.se för mer info och boka bord. Var snälla mot varandra ute så ses vi snart. Hej!